Ja, Johanna, det väntar dubbelmöte mot HV i helgen. Tankar kring det? Det ska bli jättekul, framförallt att få spela match igen. Det var ju ett tag sedan då när det blev flyttat mot Modo, och det ska vara kul att spela hemma igen. Det ska bli kul. Hur har det känts att få den här 2-veckorsperioden med återhämtning och träning? Nej, men det är klart att det har varit ganska skönt mentalt och fysiskt. Dels att få att träna ner sig en del och sen få komma tillbaka till ytan igen efter det. Så det, jag tror att vi behövde det ändå. Vad gjorde ni bra borta mot HV i säsongspremiären? Det blev seger? Allt, eller vad säger jag. Jag tycker att vi hade ett otroligt stabilt försvarsspel och fick även utdelning framåt. 4-0 blev det, va? Jag tyckte vi hade en kanonmatch då borta, och förhoppningsvis så ska vi komma upp i en bra prestation i helgen också. Vad tror du om motståndet och revanschsuget där? Ja, det hoppas jag att de är. Jag har ingen aning, men det är alltid kul att möta HV, och det brukar bli ganska fartfyllt och kunna bli rätt bra spel, så det ska bli kul att möta dem igen. Hur är annars säsongsinledningen för egen del och för laget, tycker du? Jag tycker vi har blandat och gett en del givetvis. Vi hade väl någon bottennotering där mot tredje perioden mot Brynäs, även söndagsmatchen mot Leksand. Men jag tycker vi har haft väldigt bra prestationer också. Men det är det här att vi ska hitta jämnheten ännu mer och bli bättre på den fronten. Och det är någonting som ni har varit starka på de tidigare säsongerna vi har sett det här? Ja, absolut. Jag tycker att våran jämnhet och att vi har liksom tuffat på som lag som ett tåg egentligen har väl varit våran största styrka de senaste 5 åren. Så jag tycker att vi måste försöka hitta tillbaka till det, men det har jag ingen större oro över att vi kommer göra. Och samtidigt tittar man på tabellen, så det är 7 vinster av 8 än så länge. Ja, det är bara den där Brynäs-matchen som svider fortfarande, men vi har tid att få revansch mot dem också. Jag ser fram emot att möta dem igen, även om jag inte har någon aning om när det är.